fyra här med publik på plats och massor som lyssnar där ute, och det ska bli en avslutande låt här alldeles strax, och då vet vi ju vad det handlar om. Ja. Sirener är på gång här. En låt som alltså är nominerad till årets låt på P3 Guld nästa vecka. Hur är det att vara med i ett sånt sammanhang? Det är helt sjukt stort. Det känns som att det har gått för fort för att komma fram till P3 Guld. Det har man ju så här, jag har tänkt att världens största är med på. Så det är jättekul. Vad händer framöver här? Hur ser planen ut? Ja, vi ska ha lite spelningar i vår och i sommar. I tanken att vi bara ska ha massa spelningar. Och även lite kommande släpp inför sommaren. Jag tar ju studenten i år, så att det kan komma ett studentsläpp. Mm-hmm. Det är det. Men vad tror du själv? Vad är det som gör låten till en av årets låtar 2022 helt enkelt? Jag tror att många kan relatera, att många också, jag tänker, jag lyssnar ju nästan bara på musik på sommaren, eller på som popmusik på sommaren. Så då tänker jag att det somrar i den veckor. Den kom väldigt vältajmad där. Ja, exakt. Vi tar och avslutar veckans musikplatsspelning med den och önskar er välkomna tillbaka framöver. Gå som sagt in i konsertkalendern på sverigesradio.se/stockholm och uppdatera er om kommande spelningar. Men nu sista låt här med Olivia Lovato, en stor varm applåd igen. Skriv ett blad, skriv ett ut.